Vi på Mediapoolen har inget emot böcker, tvärtom. Men vi tror också att genomtänkt användning av film i undervisningen kan skapa goda förutsättningar att både entusiasmera elever och bidra till högre måluppfyllelse. Här kommer tre goda anledningar att arbeta med film och filmskapande. I och med att film är ett multimodalt medium som blandar bilder, text, ljud, musik, kroppsspråk och andra grafiska element har filmen bättre förutsättningar än många andra medier att nå fram till mottagaren och att engagera. På digital pedagogik har vi också många program på olika språk och de flesta filmerna har valbar textremsa. Dessutom har vi filmer som är teckenspråkstolkade och syntolkade. Men tillgänglighet behöver inte bara betyda att materialet är lätt att använda, utan även att det är lätt att nå. Digital pedagogik erbjuder strömmande film 24 timmar om dygnet alla dagar om året. Och du kan titta på film, dator, platta eller telefon, oavsett om det är på skolan, på bussen eller i hemmet. Jag har redan varit inne på att film som medium har förmågan att engagera och är lätt att ta till sig. Att samtala och diskutera utifrån en film som man tittat på tillsammans kan därför vara ett utmärkt arbetssätt för att tillgodogöra sig ämnesinnehåll och argumentera utifrån olika ståndpunkter. I digital pedagogik är de flesta filmerna försedda med en filmhandledning som hjälper dig som pedagog att arbeta med filmen. Om man inte har tid att titta på en hel film går det enkelt i digital pedagogik att skapa ett filmklipp som kan användas direkt i klassrummet eller skickas ut i form av favorit eller länk så att eleverna kan titta på klippet hemma. Att göra egna filmer är inte bara roligt utan också nyttigt. Eleven lär sig att arbeta med komplexa och estetiska texttyper helt i enlighet med kursplanen i svenska, och genom att själv skapa film kan eleven utveckla sin digitala kompetens och sitt kritiska tänkande kring olika former av budskap i rörliga bilder. Med konto på digital pedagogik arbetar eleven med Creasas onlinebaserade program där det går att skapa film, serier, bildspel, radiopoddar och tankekartor. Det var tre goda anledningar att använda digital pedagogik och arbeta med film i undervisningen. Men du kanske kan komma på ännu fler.